ramen det är japansk nudelsoppa. Och ja, det är ölen är forskjellig slö. Men här chokon här är fyra slö. Det är så shio och shoyo, det är som ter klara sopporna. Och så är det tvär miso. Här det här en som heter goma miso. Det är miso och så är det sesam dressinger. Och så har vi en som är spicy, det är miso paste, bara som mer chili och ja, mer pankoj. Det är väldigt känt runt om i alla världarna. Och jag har prövat den nere och så där, de mega väl. Och vi har inte ordentligt så här steg här. Så också att de har prövat det. Jag har alltid ett stammat där, ett rättligt näkt stammat eller vad. Jag tror att näkt var hoa pröva också annat. Så jag har alltid öppet källa och är glad för det. Och jag känner ju Mr. Lia, och det är bara en extrem uppgradering som vi säger. Ja, Mr. Lee. Det är fruktskrämmande. Vi har alltså det är kött, det är pork belly som vi brukar och så är det kullinga hackkött till gomma. Och så har vi sultade svampar i shoyo och så har vi ett som heter sofrito som är potägger, ingefär, lekor som är koka i 5 timmar i olja. Och så har vi ett varlek som kommer om man har som pitt. Och så är det köttet och så har vi det chunk, alltså nori som det kallas. Här kör jag.